James Olsen, skusse hever gynnt vi Muren, festivalen Muren her til? Ja, jeg akkurat kommet av scenen, jeg har spalt i Pipparsalt, så at jeg skal lukka rejuvenate, som man sier, og gå norsk, men jeg hadde det gynnt vel, og jeg vet ikke folk var der ute, tog ut, det var rattanlegg. Man tar ikke på øtje, så det er størst, det satt ikke vel at men her var rattanlegg folk der ute, det vet. Så at, nei, jeg hadde det gynnt vel, jeg har onkar stora trobeleggere ved og jeg hadde bare videre rattla vel nøgt. Så det ser meg tverfer i det, men altså, hei, vi bygger fyrjen, og man kan råkna vid sånne ting som hentet, du vet, da man er i landet, men Jordan var fantastisk vever, altså. Så bara hoppas att det blir hampet torsdag morgon nästan så kan jag det ställa. Så nu börjar det stora namn efter Tiesto ikväll så det här blir spännande att se hur det här för gänga och hoppas på att det får räkna och så. Kvätter välnar till morgondagen där. Jag vånar att det stora i morgon det är ju mega fett i morgon till och Anna David och Tor som för att framföra och inte glömma esa base alltså så det är det största morgon det är det helt säkert. Vi är rätt glada och vi jag tror att festivaler och vi är glada för det vi ska gå undersöka folk har verkligen hon så inte nu och jag hoppas att det fram till när vi då ja alltså vi där bara för Rose för att på campingfolk och musiker där vi handlar som konkar för att gå mat och servicen vill få in och så där så det är några partnerskap det var nog när vi festivaler där och särskilt här som angår det festivaler men det öde ägnar sig verkligen väl till festivaler det man säger. Og kommande år, vi er nekka skann å ta ved Muren. Det er lukket til å hette Arfist. Så man det mindset, det skal ikke være, så man det mindset, det skal være et atvendet tiltak. Men det er lukket, du vet, få oppsummere at han har alt livet og sånn kvært, og det understået for at det her var en festival neste år, altså, så, men man skal alltid se alt. Så man det vil jeg vite, til dere mål, det skal være kvart i eneste år. Så jeg vet alltid at det mangler festivaler i Torsland kommune, ja. Og her er vi til Torsland kommune, vi er i det gamle musikerstedene her som och gamla huvudstäder som Michigan hade funnit för och så vidare det är att sövlestad och det är perfekt till festival alltså. Titta själva väl man det såg där. Charlton fick band till konserter någon och där Jickland för börn och andra gott för familjekamper här i och det unga kamper här i så att det lukar som till att inte atskilt så att alluga är det tatt samman en liten boiling grab i Chichburg. Så jag hade det öle väl allt.